Hej, är du som är Lucas? Ja, det är jag som är Lucas. Vad ska vi göra idag? Ja, vad ska du göra idag, Lucas? Jag ska pesa mig. Ska du pesa dig? Jag pesa mig. Vad ska du pesa dig då? En dag. Asså, men vad då? Kom, jag visar. Okej.